Jag vet inte om ni hör att det bankar och smäller lite, men där borta i bakgrunden så håller man på att bygga ett hus. Jag tänkte vi skulle titta på det. Jag heter Johannes Gavell och driver Krokunst Trä. Jag arbetar tillsammans med Tim som sitter här borta och spikar. Vi är några stycken timmermän som bygger stolpverkstimmer. Har precis satt upp ett hus här i Sundhult åt Ingrid. Det här huset är en skiljer sig till, från andra hus på det viset att det är en bärande stolpverkstomme i massivt timmer som man kan se på insidan helt och hållet. Och det är den som bär upp tak och väggar och den är hantverksmässigt byggd. Det ger huset en väldigt fin och gedigen känsla. Utanpå de här stommarna så sätter vi väggelement som vi tillverkar i verkstaden också. De sprutisoleras med ekofiber som är en återbrukat tidningspapper som granuleras och mals ner och som utgör jättebra isoleringsmaterial, fint isoleringsvärde och tillåter en diffusionsöppen väggkonstruktion som kan andas, ta upp överskottsfukt från rummet och transportera det vidare genom materialen ut till den torra ytan. Tidningskonstruktionen på den här, i det här huset eller så som vi bygger dem, är en blandning av gammal och ny teknik. Vi har timrar med tusenåriga traditioner egentligen. Och vi tar hjälp av toppmoderna CAD-program som gör att vi kan göra det lite mer rationellt sätt så att det blir mer kostnadseffektivt. Och så att man kan ha råd att ha detta i en privatbostad. Annars är det ofta mer kommersiella byggnader som man ser den här typen av konstruktioner i. Det här är utvalt furutimmer, mestadels frötallar skulle jag tro. De är det tätvuxet och kärnrik, de kommer från Mellansverige och söderut. Ett företag som är ett litet sågverk i Sunne som är specialiserat på att såga utvalt kvalitetstimmer till timmerhusproduktion. Det levereras till oss som block, sågat på två sidor och torkat till 15%. Sen så har vi ett eget sågverk som, där vi dimensionerar om timmer till de dimensioner som vi vill ha. Som till exempel de här två bitarna kommer som samma dimension till oss. Men vi dimensionerar om det så att vi får de dimensionerna som passar för stommen, för designen. Så när vi har sågat upp timret så kör vi det genom en hyvel. En timmerhyvel som riktar upp det lite grann och vi får tre stycken räta sidor. Det gör också att vi kan behandla timret lite mer rationellt än när vi timrar helt traditionellt. De traditionella teknikerna som där man tillåter mycket krumväxthet i timret och sådär. Men detta blir ett mer rationellt sätt att bygga på. Så när vi kommer få in vårt sågade timmer och hyvlade timmer i verkstaden så har vi verkstadsritningar som genereras av vårt CAD-program som vi kan följa och så tillverkar vi alla delarna egentligen utan att testa dem. Men med millimeterprecision och då är det mycket handverktyg, stämjärn och yxa och hyvel. Och en del moderna maskiner som motsågar och stämbormaskiner och stekelsågar och så vidare. En del lite mer avancerade konstruktioner som de här bockarna som står här till exempel. De sammanfogas på plats med en teknik som kallas för scribe rule. Eller när man egentligen passar ihop bitarna liggande på ett verkplan med lod och passar egentligen. Och det är för att, dels för att veta att de passar när vi sätter upp det.
även den här hängverkstakstolen som håller upp den här stora öppna delen in mot vardagsrummet. Även den är ihop timmar på det viset. Men nästan allt annat timmer är timras bara till med hög precision och efter ritning. Och sen så hoppas jag att det passar när vi sätter upp det. Det här har tagit ungefär 2 veckor hittills som vi har varit här på plats nu. Och då är det ungefär en vecka för golven, stommen och sen ytterligare en vecka för taken, tillbyggnaden och väggelementen. Och nu är vi inne på, skulle tro näst sista dagen ungefär, innan vi lämnar över det här till en lokal byggfirma, Gällareds bygg, som ska färdigställa, sätta fönster och innerpanel och ytterpanel. Det ska bli kul att lämna över det och se vad det blir av det.